Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 1978 till 2003. Nu kör vi! Rätt eller fel? Trafikmagasinet visar en ny spännande krocksituation. Nyheter för 2000-talet visades vid bilsalongen i Paris. Vi bjuder på ett utförligt reportage. Jag har faktiskt dragit mig för att backa, eftersom jag tycker att sikten är väldigt dålig bakåt. Vår testfamiljs omdömen om nya Passat redovisas i Trafikmagasinet från Falun. Ja, välkomna till Trafikstudion här i Falun och konsumentprogrammet om bilar och trafik. Så här står det i ett brev som kom till oss häromdagen. Min man och jag satsade 10 000 kronor extra på låsningsfria bromsar när vi bytte bil. Det är för att kunna åka säkrare. Men hur gör man egentligen för att använda bromsarna rätt? Det undrar Sven och Inger i Umeå. Ja, ABS-bromsar eller låsningsfria bromsar, de fungerar enkelt förklarat som väldigt snabba, korta pumpbromsningar. Det gör att man har maximal bromsförmåga men kan ändå väja undan för ett hinder. Låsningsfria bromsar. Ja, sådana har blivit allt vanligare också som standard på dyrare modeller. Men bromspedalen måste tryckas ner hårt för att elektroniken ska ta över och bromsa maximalt. Och ändå kan man alltså styra undan för ett hinder. Det är den stora fördelen med rätt använda låsningsfria bromsar. Det här är platsen för den olycka vi ska följa idag. En gata med två körfiler i varje riktning. Här i innerfilen kommer bil A och kör åt det här hållet. Bil A är ganska osäker om vägen och tar det därför lugnt. I ytterfilen kommer fyra bilar på rad, bilarna B, C, D och E. De kör ganska nära varandra som man ju gör normalt i tätortstrafik. Här i innerfilen ligger alltså bil A. I ytterfilen ligger bilarna B, C, D och E. I bil A sitter Sven som är inte riktigt säker på vägen och därför tar det lite lugnt. Utanför Sven i den andra filen ligger de andra bilarna och håller ungefär samma fart som Sven. Bilarna i ytterfilen ligger ganska nära varandra som man ofta gör i tätortstrafik. Lars i bil B, alltså den första bilen i ytterfilen, kör ofta i de här kvarteren. Liksom Bosse bakom honom i bil C. Leif i nästa bil, bil D, kör här för första gången. Och Stina i den sista bilen, bil E, har kört den här vägen i flera år, dagligen. Och så här såg det alltså ut med Sven i innerfilen då han upptäckte att en bil får stopp framför honom. Alltså måste han byta fil och slå snabbt på sina blinkers. Han säger att det är trångt att komma ut i ytterfilen men försöker pressa sig ut. Men ingen tycks vilja släppa in honom. Och nu börjar det bli kris. Då plötsligt ser han en liten lucka bakom bil B och kastar sig in där. Bilen bakom hinner bromsa. Bilarna A och B kör vidare, men de andra, de blir kvar. Vi har idag velat visa en kollision som är ganska vanlig i T-trafik. Tyvärr alldeles för vanlig. Ganska odramatiskt, därför det blir inga personskador. Men det blir plåtskador och det blir en otrolig massa bekymmer som följdet av det här. Ska vi först ta och diskutera med vår vän Ola, skadereglerare, hur vållandet ligger? Vems fel är det att det blir så här tokigt idag? Här har vi nog ett exempel på en kollision som du säger är mycket vanlig och där det är flera stycken som får med och betala kalaset. Olyckan orsakas ju av att fordonet i den högra filen byter fil, gör ett körfältsbyte som det heter i lagtexten. Och ett sådant ska man inte göra utan att förvisa sig om att man inte hindrar eller stör andra trafikanter. Och det gör man ju bevisligen här när man tränger sig in. Men å andra sidan så orsakas ju kollisionen också av att bilarna längre bak i kön inte håller tillräckligt avstånd till framförvarande. Ja, så det finns två slags vållande här. Dels den som byter fil och dels de som ligger för nära och inte håller tillräckligt avstånd. Ja, precis. Och då den här som nu bytt fil, han såg vi ju försvann ifrån platsen, så att hur ska vi få honom att betala det här nu då? Ja, vi får framställa krav mot Trafikförsäkringsföreningen som handhar olyckor som orsakas av okända fordon. Ja, du, vi säger ju att det här är en
tyvärr allt för vanlig historia, ja. Och det är vad vi kallar för en bagatellhistoria. Men ekonomiskt är det ingen bagatell det här. Nej, det blir inte bagatell för de som är inblandade och de som är vållande här. Allra först så blir det ju en bonusförlust. Och den uppgår lite olika, men ungefär kring 2000 kronor för en normal bil. Och sen tillkommer då att man har en självrisk om man har turen att vara helförsäkrad. Mm. Och är man inte helförsäkrad så får man betala hela reparationskostnaden. Ja. Och det här börjar överstiga vad normalt en självrisk kostar ju. Ja, så att bonusförlust är det man får betala eftersom försäkringen utnyttjas för att betala andra skador. Och den ligger på 2000 kronor. Den sprids ju ut på flera år. Och sen har du en självrisk då man har helförsäkrad på 2000. Ungefär lika mycket till, ja. Så 4000 kronor, det är, även om man är garderad så kommer man inte undan med mindre. Ja, så ska vi sammanfatta den här kollisionen som alltså är alldeles för vanlig, händer alldeles för ofta. Så beror den ju faktiskt på två saker. Dels ett bristande samspel. Vi ser ju att den här gossen som behöver byta fil, att han har ett bekymmer, han blinkar. Låt oss hjälpa till och släppa in honom istället. Det är den ena. Och sen när vi ligger överhuvudtaget och kör bakom varandra, att vi håller lite större avstånd än vad vi gör idag. Så att om någonting oförutsett inträffar, vi har marginaler. Det är alltså ett samspel att vi hjälps åt för att klara av den här typen av fullständigt onödiga olyckor. Ja, för den som är teknikbiten finns många både mer och mindre kända samlingar och museer, privata och allmänna. Idag bjuder vi på några av höjdpunkterna hos Motormuseet i Skokloster. Har ni märkt något speciellt med den sista bilen? Ja, den hade faktiskt lanternor och det är en märklig bil. Jag lovar att vi ska återkomma till den lite senare i programmet. Förra gången så presenterade jag vår genomsnittsfamilj som hjälper oss att testa vad bilarna går för under vardagsförhållanden. Idag har vi en av våra experter här, Sissel Håkansson från Lund. Välkommen säger jag till dig. Tack. Och vad Sissel har för specialitet, ja det ska vi återkomma till, men först efter testen av dagens bil som är Volkswagen Passat. Nya Passat, det är Volkswagens svar på alla de mellanklassbilar, inte minst då från Japan som den senaste tiden dykt upp på den europeiska bilmarknaden. Det här är Passat CL, det är den enklaste Passat-modellen, men den finns med många olika motorer och utrustningsalternativ. Passat är en modern, strömlinjeformad och mycket rymlig bil. Den gamla Passaten, ja den var väl mest känd som billig och bensinsnål och för all del hyggligt rymlig, men den var också tråkig. Det har VW-folket nu försökt att ändra på med nya Passat. Det mesta finns väl på nya Passaten, i varje fall om man gillar modern formgivning, men nog skulle väl det vara på sin plats med en grill, för fronten ser ganska naken ut. Den kilformade karossen ger Passat annars ett mycket lågt luftmotstånd, runt 0,30, och det är faktiskt 20% lägre än för gamla Passaten. Karossidorna är släta och frontspoilern är integrerad. Prisbilden då? Ja, den enklaste CL-versionen, den kostar 109,9 och sen uppåt förstås. Servicekostnaden för de 3000 milen är 865 kronor och det är mycket billigt det. Bensinförbrukningen, blandad körning 0,81.
Konkurrenterna då? Ja, det här är Opel Vectran, den nya Vectran med 115 hästkrafter och ett pris på strax under 110 000. Men vi har också en japan, det är Mazda 626 för 108 000 kronor uppåt. Det är en ganska rymlig och trevlig mellanklassbil med mycket spännande teknik. Men tillbaka till Volkswagen Passat, och då ska vi ta och titta på interiören. Den är ovanligt rymlig för att vara en mellanklassbil, och det ska vi se här i framsätet. Den är helt i klass med betydligt större och dyrare bilar. Och i baksätet är det framförallt benutrymmet som är angenämt. Men en allvarlig miss är att det tyvärr saknas nackskydd. Framhjulsdriven, ja, det är nya Passaten, liksom den gamla. Och det där med framhjulsdrift, det borgar ju för bra och okomplicerade vägegenskaper. Men mer om det strax. Nu ska vi istället hoppa över till vår testfamilj och höra vad de tycker om nya Passaten. I varje fall verkar det ju som ungarna i baksätet trivs, och vi börjar väl med lastutrymmet. Jag ska ta och öppna bagaget här så ska ni få se vad vi fick in. Vi fick in två stora resväskor. Två handbagage och även en sittvagn. En väldigt ganska nätt och liten sittvagn. Dessutom så är det inte så hög kant här, så att det är ganska lätt att lyfta in grejerna. Så att det är gott om utrymme i bilen, det tycker jag. En tidig morgon efter en lång natts regn. Om man kommer och sätter sig i bilen, så är det som alla de nya bilarna, misstänker jag, de som är gjorda som en droppform. Då kommer vattnet ner. Man öppnar dörren, man sätter sig, vattnet rinner ner. Man blir praktiskt taget dyngsur om knäna, eller knäet i alla fall. Och skulle man av någon anledning sätta igång vindrutetorkaren, så är jag övertygad om att man är döpt för andra gången. Det är väl inte typiskt för Passaten kanske, men den nya tidens bilar är det så. Eljest är bilen rymlig och luftig och känns trots allt lite ombonad inuti som en familjebil. Ja, det är en trevlig bil att köra, tycker jag. Stolen är höj- och sänkbar, vilket är en fördel för mig som inte är så lång. Jag kan höja stolen och komma högt så att jag får en fin sikt. Men däremot så är det väldigt svårt, eller rättare sagt, jag har faktiskt dragit mig för att backa, eftersom jag tycker att sikten är väldigt dålig bakåt. Ja, det håller vi utan vidare med om. Bakpartiet på Passaten är ovanligt högt och det gör det svårt att backa. Men hur dålig är egentligen bakåtsikten? Vi gör naturligtvis som vi brukar när vi mäter siktsträckor. Med en normallång förare vid ratten så brukar vi vandra iväg med en kon. Och så ställer vi ner konen bakom bilen när föraren vid ratten ser hela konen. Ja, här börjar det bli dags. Nu kan föraren vid ratten se hela konen i backspegeln. Och visst är det ett långt avstånd, alldeles för långt avstånd. Hur långt det är, det ska mätningen strax avslöja. Ja, det är mycket. 18,5 meter, alltså nästan 20 meter bakom bilen. Inte förrän efter den sträckan så ser man den här konen. Det är alldeles för långt avstånd. På den här sträckan så kan det ju mycket väl dölja sig saker och ting som man kör på. Ta ett litet barn på en trehjuling exempelvis. Det är rent av farligt att ha så dålig bakåtsikt. Men det blir i och för sig så med moderna karosser, låg front och högt bakparti. Hur är det då förresten på gamla Passaten, och hur är det på en annan modern bil, systerbilen Audi 80? Ja, gamla Passaten är faktiskt bättre än den nya vad bakåtsikten beträffar. Konen syns inifrån gamla Passaten på 13,5 meters avstånd. Det är det här avståndet det. Också systerbilen Audi 80 är bättre än nya Passaten. Och den är förresten också bättre än den gamla Passaten, vilket bevisar faktiskt att det går att bygga en modern bil med bra bakåtsikt. Sämst är nya Passat med 18,5 meter, näst bäst är gamla Passat med 13,5 meter och bäst är nya Audi 80 med 11 meter. Det ser vi på skillnaden här mellan konerna. Och så över till ett undanmanöverprov med Passaten. Här händer sannoliken inte mycket trots att Passaten är maxlastad och ingångsfarten är 60. Vi ska titta lite närmare på varför Passaten uppför sig så suveränt i undanmanöverbanan.
Vi ser hur enkelt det går att följa konerna. Och på den här datorteckningen kan vi se hur framhjulens läge ändras i längdled allt efter styrning och karossrörelser. Den ändringen av framhjulens läge i längdled ökar kursstabiliteten vid snabba, oväntade manövrar. Bullermätning i 90 km i timmar ingår också i vår test. Normbilen Volvo 740 har vi tidigare mätt upp till 69 decibel. Och resultatet för nya Passat, ja, det blir något sämre, hela 73 decibel, och det är för mycket för att vara en modern bil. Så det är dags för att göra en omkörning med Passaten. Som vanligt låter vi bilen accelerera för fullt från 70 till 110, och det går faktiskt lite segt med den här Passat 90 hästen. Momentet i sin helhet tog 9 sekunder och det hör inte till de bättre när det gäller mellanklassbilen. Ja, Passaten är ju en helt ny bil som egentligen bara har namnet gemensamt med de tidigare modellerna. Och för den tekniskt intresserade är det givetvis alltid intressant att skärskåda en så ny bil under skalet. Och det är exakt vad vi ska göra nu. Ja, här har vi satt upp Passaten i Trafikmagasinets vältningsvagga och då är det lätt att tippa bilen i sidled. Bland det första som vi känner igen under till, det är Volkswagens vaxbehandling. Vaxbehandlingen har Volkswagen haft ända sedan 79 och det är faktiskt ett utmärkt rostskydd. Och eftersom det här är en 89 så hittar vi också en katalysator under bilen och den sitter lättåtkomlig och ändå skyddad i den stora utpressningen i bottenplattan som också rymmer avgassystemet. Bensintanken hittar vi inte framför utan bakom bakaxeln och det kanske kan verka något oroande. Men än mer oroande är att tanken är gjord av plast. Och plast och bränder, det brukar ju inte gå särskilt bra ihop. Men vi ska ta och göra ett litet experiment med full tank. Och här har vi just tankat i 70 liter. Och med den här karossdelen så ska vi låta den här fulltankade tanken gå över den här brinnande ytan. Det brinner ordentligt och det ser väl inte särskilt roligt ut att ha en plasttank i den här miljön. Men faktum är att tanken klarar sig alldeles utmärkt och det är ett bra betyg för en plasttank. Passaten har numera motorn på tvären, inte på längden som tidigare. Det finns tre olika motoralternativ, 90, 107 och 136 hästar. Alla tre har datorstyrd bränsleinsprutning. Det finns mycket på nya Passaten som är bra, men sannoliken inte låsen. Det tog bara 10 sekunder att dyrka upp låset på nya Passaten. Det är ynkligt att en så modern bil inte ska ha bättre och säkrare lås än så. Nu när vi har kört igenom testresultaten med den nya Passaten så ska vi väl bara för den sakens skull inte glömma den gamla bilen. Den är ju fortfarande aktuell, åtminstone för många bäggbilsköpare. Och det var väl en vettig bil i många avseenden, rymlig och ganska bränslesnål. Men den var väldigt tråkig. Och det har VW-folket tagit fasta på när de designade den nya Passaten. Den skulle inte bli tråkig och det har den heller inte blivit. Den är tämligen körglad, den har väldigt fina innerutrymmen. Den är säker vad det gäller då, säkerhet både för de åkande och säker på vägen. Men den har två stora nackdelar som jag ser det och det är för det första den är erbarmligt dåliga bakåtsikten. Det är nästan 20 meter innan man ser marken bakom bilen och det är för dåligt för en modern bil. Dessutom så har inte Volkswagen Passat fått försinkad kaross som koncernsysterbilen Audi 80. Försinkad kaross ger ju ett nästan livslångt rostskydd för bilen. Så det tycker jag synd VW-folket inte har kunnat kosta på. Vad ska man då säga om Passaten på den svenska bilmarknaden? Hur blir den att köpa, äga och att sälja? Ja, att köpa det blir bra. Prissänkningen nyligen har gjort att Passaten idag är ett bra köp. Man får mycket bil för pengarna, även om utrustningen för de enklare modellerna är ganska snål. Att äga nya Passat, ja det blir säkerligen mycket bra. Låga fasta kostnader, enkel billig service, låga reservdelspriser och låg bränsleförbrukning talar för det. Att sälja, det blir ett frågetecken, men jag tror ändå att det blir bra. Ju fler som upptäcker Passaten, ju mer uppskattat kommer den att bli.
Passat är ju en rymlig, säker, snål familjebil till ett tämligen hyfsat pris. Det bör tilltala många familjebilsköpare. Nästa bil vi konsumentgranskar, ja, det är BMWs nya 5-serie. Ja, Sissel, du jobbar med teknisk information och du är expert på ett försummat område och har bakom dig bland annat en vetenskaplig uppsats när det gäller utformning av förståelse av bilars instruktionsböcker. Och när du har gjort det så vet jag att du anser att många instruktionsböcker är väldigt dåliga. Ja, de innehåller inte ens den nödvändigaste informationen för att man ska kunna sköta bilen ordentligt. Varför är det så viktigt med information då? Är det det överhuvudtaget? Ja, dels naturligtvis ur trafiksäkerhetssynpunkt, men också för att bilen ska må så bra så länge den finns. Hur går du då till väga för att betygsätta en instruktionsbok? Först tittar jag på språket och kollar om det är väldigt mycket utländska ord i det, svåra fackuttryck. Har den översatts? Hur har den översatts? Finns det spår kvar av tyska språket eller franskan eller varifrån den nu, vilket språk den kommer ifrån? Och det här skiljer väldigt, det vet jag. Det skiljer beroende på från vilket land bilen kommer. Ja, det gör det. Kan du ge exempel? Ja, när det gäller tyskan så får man ofta en speciell ordföljd. De sätter ju gärna verben längst på slutet på meningen. Och det förekommer att de gör det även när de översätter till svenska. Det kan bli svårbegripligt, men ändå är svenska och tyska böcker rätt bra, säger du. Vilka då instruktionsböcker är sämst, anser du? De sämsta är nog de franska och de japanska. Från bilar som tillverkas i Frankrike och Japan. Ja. Vi har ett exempel på det här faktiskt. Det är instruktionsboken till Mazda 121, en populär liten framhjulsdriven småbil. Framhjulsdriven är viktigt att komma ihåg i det här fallet. Så här säger den när det handlar om värdefulla körtips på vintern. Använd gaspedalen försiktigt så att bakhjulen inte spinner. Och på ett annat ställe så fortsätter man så här. Granris under bakhjulen kan hjälpa dig om du kör fast. Alltså med den framhjulsdrivna Mazdan. Vad säger du om sånt här? Ja, jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Men en som inte är van och vet att bilen är framhjulsdriven följer naturligtvis instruktionen. Och antingen så får man kanske sladd eller så händer det någonting annat med bilen som man inte avsett. Men nu var det Passaten det handlade om och då ska vi summera dina intryck av den instruktionsboken. Och då säger du att den är dåligt översatt. Ja, där känner man väldigt ofta att den är översatt från tyskan. Språkligt så finns det väldigt mycket spår kvar av det tyska språket. Ord som är direkt översatta, som inte finns motsvarigheten i svenska. Och den innehåller mycket fackuttryck. Väldigt mycket fackuttryck. Till exempel pratar de om ansättningsväg när det gäller gaspedalen och bromspedalens rörelse. De talar om stickförbindning. Det är också ett ord jag inte tror att vem som helst där omedelbart kan placera. Och dessutom saknar den viktig information om bland annat vissa glödlampor. Ja. Och om du summerar dina intryck då? Jag tror att man måste vara tekniker eller i varje fall ha ganska goda tekniska kunskaper för att kunna använda den här instruktionsboken. Om man inte har det själv så får man ta någon med sig som har det. Och så illa ska det inte vara. Nej. Tack för det, Sissel, som fortsätter att granska instruktionsböcker för våran räkning. Och hur bra instruktionsböckerna blir i framtiden, det återstår väl att se. Men det kommer att behövas både mycket och bra information. Det förstår man när bilarna ser ut som de vi hittade på bilsalongen i Paris. Fantasifulla framtidsbilar hör bilsalonger till, liksom en publik som suger till sig atmosfären av glitter, elegans och framtidsdrömmar. Inslaget av japaner var markant, sämre var det med japanska bilnyheter. En premiärbil var det här, Nissans storkombi Prairie som fått en ny och mjukare kaross och en automatisk fyrhjulsdrift som ska öka framkomligheten. De praktiska skjutdörrarna har man behållit också på nya modellen. Nissan ligger också bakom den andra premiärbilen på årets bilsalong, 200 SX, som är en efterföljare till 180 ZX.
Med motorn fram och drivning bak har modellen möjlighet att bli uppskattad av de mer sportigt inriktade bilköparna. Motorn på 1,8 liter har 16 ventiler, turbo och intercooler som kyler insugningsluften. Nej, det här är ingen brittisk sportbil utan en japansk Mitsubishi från 30-talet. Desto nyare är Mitsubishi Colt som cabriolet. Att köra öppet blir tydligen inne också nästa år, men om den här cabriolet är verklighet redan då, ja, det är tveksamt. Desto större framgångsbås Corrado, som är något så ovanligt som en sportbil från Volkswagen. Extrem kilform med högt moderiktigt bakparti präglar Corrado, och främst är det väl kanske också utseendet som drog många till montern. Men också under skalet så hittar vi en del originella lösningar. 160 hästkrafter plockar man fram genom en kompressor som gör att mer luft och bränsle kan pumpas in för att på så sätt nå en högre effekt. Den lilla bakvingen fälls ut automatiskt i farter över 70. Det ska ge bättre stabilitet och göra bilen mindre sidvindskänslig. Nyheten från Opel heter Vectra och är ersättare till gamla Ascona-modellen. Den kommer att finnas med flera motoralternativ och både som sedan och halvkombi. På mässan visade man upp en Vectra med fyrhjulsdrift. Mercedes valde att putsa vidare på tidigare modeller men lär ha avancerade bilnyheter på gång, inte minst för att möta konkurrensen från BMW som rider på framgångarna med nya 5-serien. M5 är den mest avancerade med en prislapp runt 500 000. Då ingår en avancerad elektronik som stänger av bränsletillförseln när man når 250 km i timmen. Minst 40 sådana här räknar man med ska säljas i Sverige nästa år. Z1 är en handbyggd sportbil i begränsad upplaga också från BMW. Mer tyska nyheter bjöd Audi på i form av sin prestigemodell med V8-motor. En bil som på allvar för upp Audi i samma division som Mercedes och BMW. Med avancerad elektronik drar dagens moderna bilar med 8 cylindrar faktiskt mindre bränsle än några år gamla vardagsbilar med 4 cylindrar. Fast har man råd med 450 000 för en sån här bil, ja, då är nog heller inte bensinräkningen något större problem. Knappt hade Volvo presenterat sin holländsk byggda 440 förrän man också presenterar en turbomodell, en turbomatad Renault-motor. Och hur stor framgång den här ska få, ja, det återstår att se. Eller är det här Volvos nya trumfkort? Renault 19 som Volvo har avancerade planer på att börja sälja i Sverige. R19 är en modern halvkombibil med ett rikt urval av utrustningsalternativ. Och rejäl halvkombilucka har den förstås. Fast Renaults framtidsbil har helt andra lösningar på samma problem. Äntligen ett vettigt lastutrymme. Hoppas att det här inte stannar på ritbordet som så många andra praktiska och vettiga förslag. Ja, vem trodde väl bara för några år sedan att de stora V8-orna skulle komma tillbaka så snabbt igen? Audi visar ju stolt upp sin V-motor i Paris. Fast den kanske största nyheten ifrån Audi, ja, den tog Audi-folket inte med till Paris. Den anses nämligen mycket hemlig.
Men vi har lyckats filma den under ett besök vid Audi-fabriken i Ingolstadt i Västtyskland nyligen. Ja, utanpå så är det inget märkligt med den här bilen. Det är en helt vanlig Audi Coupé, en Quattro, det vill säga en modell med drivning på alla fyra hjulen. Men inte nog med det. Den här Audin har också styrning på alla fyra hjulen. Utslaget på bakhjulen är betydligt större än det vi är vana att se på japanska bilar. Hittills så är det ju mest från Japan som nyheter om fyrhjulsstyrning har kommit. Men i hemlighet så har alltså tyska tekniker hos Audi tagit fram en fyrhjulsstyrning som kan komma på standardbilar redan om ett eller flera år. Audi har valt ett elhydrauliskt system och om styrningen på bakhjulen skulle sluta fungera så kan systemet enkelt kopplas ur och bilen köras som vanligt. Audi är en av flera europeiska bilfabriker som bevisat att fyrhjulsstyrning, ja, det är inte förbehållet japaner, även om Audi inte visat upp sin skapelse officiellt än. Ja, det var avancerad bilteknik det. Och visst är det lätt att bli lurad när det handlar om tekniska prylar. Inte minst kanske när man lämnar in bilen på verkstad. Hur många var det som visste vad Christer pratade om i förra omgången av vår tävling? Någon stator till en automatkoppling, det är det här sannoliken inte. Den som istället hävdar att det är en vattenpump till kylsystemet, den har helt rätt. För det är precis vad det är. De här skoveldjuren har nämligen till uppgift att pumpa runt kylvätskan i hela kylsystemet. Och på den här motorn så sitter vattenpumpen här i framkant av motorblocket. Så där sitter den. När bilarna börjar ha gått en 8-10 000 mil så kan det mycket väl vara dags att byta en sån här vattenpump. Det man först som regel hör att den är ihjäl, det är att den låter illa, det är lagren in i pumpen. Men sen kan den också börja läcka. Det är en affär på en 800 kanske till 1000 kronor. Sen ska vi väl över till dagens lilla problem. Och då vill jag hävda att det här, det är en startmotor. Här har vi en elektrisk anslutning som går in på bilens tändsystem. Så när man vrider på tändningsnyckeln, då går den här elmotorn igång, drar med sig den stora vanliga motorn som då får starthjälp på det viset. Den här startmotorn den sitter här i framkant också av motorblocket på det här viset. Sen går det en kuggrem här emellan som driver runt den vanliga motorn. Det här med kuggrem förresten, det är en nyhet på de modernare bilarna. Tidigare så hade startmotorn en vanlig kuggdrev här framme som gick in på ett kuggdrev i motorn. Men sen tyckte man att det där lät så illa så att man gick över till kilrep istället. Det här är alltså en startmotor till en modern bil. Eller? Ja, är det rätt eller fel? Skriv vad du tror till den här adressen. Trot om du vill, postnummer 79129 Falun. Alltså, trot om du vill. Postnummer 79129 Falun. Du kan vinna fina priser. Bland vinnarna drar vi tre namn. Tredje priset består av Trafikmagasinets första hjälpenkudde. Du kan också vinna Trafikmagasinets populära tröja. Eller en komplett uppsättning med kvalitetsverktyg utvalda av Trafikmagasinet. Och vilka som vann priser i förra omgången, det redovisar vi direkt efter programmet. Alltså var det här då med den mystiska bilen i Skoklosters bilmuseum. Bilen med lanternor och faktiskt också propellrar. Amficar är en amfibiebil, den enda på världsmarknaden som tillverkas för privat bruk. Fabriken låg i Berlin där ett litet antal Amficar byggdes under 60-talet. Interiören har mycket gemensamt med Volkswagen. Kraften både till bakhjul och propellrar kommer från en fyrcylindrig Triumph-motor som till sjöss får upp farkosten i 8 knop. I motorrummet finns också för säkerhets skull en elektrisk länspump. Och via en speciell axel förs kraften över till de bägge propellrarna och med en spak in i kupén skiftar man enkelt mellan fram och back. Något roder finns inte. Ratt och framhjul ska fungera som styrning också till sjöss.
På 60-talet lär en sån här ha korsat Engelska kanalen. Ja, då ska vi se om Amfikar fungerar också till sjöss. Men innan vi rör ut så måste vi bland annat montera en lanterna. Det är ju andra regler som gäller till sjöss. Ja, att det var en upplevelse utöver det vanliga, det kan jag intyga. Ett nytt trafikmagasin med andra spännande farkoster, det kan ni se om 2 veckor igen. Till dess, ha det så bra.